Ja, tja. Jag gick vid svängen. Händer ikväll? Ja, festen hos mig. Ja, jag dricker bärs redan nu, men jag sitter och skiter, så det kommer lite... Åh, oh, fan. 20 gram. Ja, men... om vi lever på det så blir det ett kvitt skuld. Ja, bra. Syns då. Hej. Man kanske skulle börja ta en grogg. Ta med bacon till karl. Skulle dela! Jag har inga minnen av jävla blodhora. Du bubblar för den! Jävla rackan slynar det där! Vad i helvete vill ha boten? Jävlar. Nu har du satt i sista potatis. Polisen. Ja, det är en kille som håller på att bli ihjälslagen här. Det är 5 killar på honom. Ja, det är järnrörare, en har en kniv och en andra har ett fiskespärr i högsta hugg, alltså va. En gasflaska flyger och sen så, ja, helt enkelt, ja. Ja, vi kommer direkt. Benny, det är ett överfall på Söder. Vad i helvete är det du säger? Vi åker direkt. Hallå? Ja, jo, det, alltså, vi har ett fall här på överfall. Vänta. Ja, vänta. Ja, jag har en annan här på... Jag har en annan här på tråden. Tråd 947. Hallå? Överfall. Överfall. För vidare. Men vad i helvete kan det här vara för vad kan det här vara?
Brott lönar sig inte. Okej, niggas, I'm free. One, two, three, nigga. Asha! Vad fan ska jag säga? Helvete då, vi skulle dela. Men det där ser inte bra. Ja. Ja, men vi kommer direkt. Benny, vi har ett skottdrama. Nej, det var inte alls. Mm.